välkommen till kväll 1 i Da Nang. Varför det inte blev någon dag 1 var ju för att bussresan var ganska förjävlig. Ja, hela vägen hit så var vägen helt slingrig och guppig, en massa hål. Så man slängdes runt i sin kabin hela natten. Vi fick byta buss också mitt i natten till en liten minibuss som tog oss hela vägen till Da Nang. Ja, halva resan var ju inte ens en sängbuss, utan halva var så att vi liksom upprätt i en liten minibuss klämd med liksom flera andra. Så det var kanske lite falsk marknadsföring. Men nu är vi här, och när vi kom fram då till hotellet så kunde vi inte checka in förrän klockan 2. Så vi somnade i lobbyn. Ja, vi tar en fet tupplur i lobbyn. Det var då inga större problem för mig idag. För att jag såg rätt bra på den där soffan i lobbyn. Ja, det gjorde inte jag. Sen checkade vi in på rummet och sen stendäckade vi till nu då. Och nu klockan 6. Så nu ska vi gå och äta. Vi ska gå runt och kolla lite. Se lite, vi är vid stranden här nu. Kan jag visa dem. Äntligen tagit oss upp och tagit oss till stranden. En liten strandpromenad. Beach life. Ja. Och det här är nog en av de få gångerna vi sett skyskrapor här borta. Det är nästan lite exotiskt att se sånt här nu. Sjuka hotell. Ja, sjukt. Funderar på att förlänga våran vistelse här i Da Nang. Kanske ta en surfdag också. Ja, det här var kul. Surfa lite. Lite burgare idag. Oj. Taste test. Godkött. Den hamburgaren bara flög ner i källaren. Har inte ätit på mer än 24 timmar, så den slank ner snabbt. Mm, gott det. Vi har råkat boka en tour guide för hela dagen också, så vi kommer få åka runt och visa. Det var ju billigt, vi ville ju bara ha biljett och buss dit. Men vi gick inte att köpa biljett och buss om man inte hade tour. Och det var dyrare att köpa biljett och buss separat. Så vi behövde ju boka en tour guide. Ja, och jag har en jättestor fan av guider. Utan vi gillar ju ut. Gå runt själva och få göra liksom vad man vill. Vi har dåligt samvete för han är väldigt snäll. Vi vill liksom inte bara lämna han och bara. Nu måste vi gå runt med han på typ 6 timmar eller något. Nu åker vi på jävligt dyra tur alltså. Ở Da Nẵng thì nếu như mà mình đi cái Bà Nà này thì cái lịch sử của nó là từ năm 1901 khi mà người Pháp người ta đến Việt Nam thì người ta phải tìm những cái nơi để người ta đi tại vì cái khí hậu. Vi skulle då vara en marknad, men det var en väldigt utförlig genomgång om pärlor och träd. 5 minuter senare blev vi insett till en gigantisk butik där man kunde köpa pärlhalsband och typ såhär 1 000 000 kronor. Det här är exakt varför vi inte går på guidade turer, för det är bara en massa scams alltså. Nej. Aldrig. Nu är vi på väg in till Bana Hills då. Ja, som är Tivoli. Och det här är typ Da Nangs must-do. Det är det, liksom det enda som egentligen Da Nang är. Det är typ det där som folk kommer hit bara för det här. Även till slammet. Det är för det. Inklusive oss. Vår tourguide är ju skitkung. Nu ska vi på den längsta gondolen i hela världen. Sträcker sig 5 kilometer överallt. Det är skjuts vid världen. Wow! Ja, du ser, det blir jättedåligt väder. Vilka bra bilder det blir. Nu är det en tid samma kyrka. Cirka 18 minuter. Upp i mån. Det är inte så bra att vi har dock. In i dimman. Ja. Då åker vi in i dimman. Got like a full blown like
like tour guide as such, it's more just kind of go for a bit of a trip. Det är lite dimmigt för det gamla huset och fyllt av turister. Det kanske är lite dimmigt, men vi klagar inte på vad det är. Vi ser. Jag sprang upp lite här i molnen så att Lexi fick faktiskt en väldigt bra bild. Det blir på bättre nu. Det är fint här, det här. Jag hatar alla turister. Det är våran trygg. Jag fick fram. Ballerina. Två ballerinor i en bild. Jag har fått njuta lite av vår lunch här. Fortfarande väldigt dimmigt som ni kan se. Nu är vi på Dior Fantasy Park. Vi fick ju någonting för pengarna i alla fall. Gunslinger of Victor. Missar ju alla. Nu kör vi. Nu ska vi åka fritt fall, fast inomhus. Det här är vår sista morgon i Da Nang. Ja. Vi har lämnat väskorna på hotellet. Vi ska bara äta frukost och så ska vi ta en taxi till Hoi An. För det tar ju bara 20 minuter, 30 minuter att åka. Med frukost så menar vi att vi ska gå och käka hamburgare. Ja, men det är frukost för oss. Så ungefär en timme då, kanske två timmar, så åker vi vidare till Hoi An. Vi ångrar oss, vi hittade det här stället på vägen som var mycket billigare och bättre. Så att det blir det istället. Lång tid. Det tar bara 40 minuter med taxi. Så det är skönt. Ses vi där sen. Hejdå.